Ja, Bengt Jonsson. Hej pappa, kan ni föra över lite pengar till mig så får ni tillbaka dem när jag väntar? Nej. Det går inte, vi har inget internet nu. Vi hade en dagsurf. Ja, men då tankar man bara igen ju. Men nu skiner solen, men på torsdag ska vi spela i regn, då kan vi tanka.